Har du åkt fast för fortkörning? Ja, du är inte ensam. Jag hör också till dem. Jag körde 106 på 90-sträcka en morgon när jag hade lite bråttom. I det här klippet så ska vi kolla in polisens utrustning för att mäta hastighet. För ibland kan man inte låta bli att undra om den här utrustningen verkligen fungerar som den ska. Nu kör vi bandet. Hej och välkomna till Trafikmagasinet. Det pratas ju mycket om nollvisionen. Ni vet målet att inga ska skadas allvarligt eller dödas i trafiken. Men vi kommer inte ens att nå halvvägs så långt om polisen fortsätter med sina hastighetskontroller på samma sätt som idag. Den salvan avfyrar beteendevetaren Thomas Danielsson, populärt kallad för stressdoktorn. Han anser att dagens fartkontroller, de är mest till för att ge klirr i statskassan. Traditionell hastighetsövervakning. Här utbildas närpolisen i Hagfors i att använda laserpistol. De får lära sig att stå där det händer mycket olyckor. Men sen, när det är på riktigt, var står de då? Jag kan ibland få den känslan att här ska man ta några stycken och ställt sig på de ställen då det statistiskt är flest som kör lite för fort. Va? Det känns lite som insamling av böter. Det här sättet att övervaka trafiken leder inte till att vi blir bättre bilister. Istället borde polisen fundera mer över den värld vi lever i idag. Hur människor påverkas av den stress som finns i samhället och som också följer oss ut i trafiken och yttrar sig i primitiva beteenden när vi kör bil. Då hjälper det inte att ge böter vid vägkanten. Nej, det är aha-upplevelser som måste till. Polisen ska vara synlig, ofta, men bara där det är befogat. Bilisterna är inte dummare än att de begriper sånt och får då själva möjlighet att anpassa sig. Ja, så tycker Thomas Danielsson. Han arbetar med stress i arbetslivet och intresserar sig även för stress på våra vägar. Frihet under ansvar, men när friheten missbrukas så ska vi naturligtvis nypa till ordentligt med de som passerar i 60 förbi en skola med höga häckar där det står 30. De ska gå hem och skämmas, och det tror jag de gör. Men en som höll 108 på en 90-väg där det knappt fanns en bil ute, han känner att han har haft otur. Så fungerar vi människor, och då är det lika bra att polisen utgår från det. Tror du att det här ger dem någon form av aha-upplevelse? Att man tar sig i kragen och sköter sig resten av livet? Nej, inte resten av livet. Det tror jag inte. Man är just för tillfället då kör de nog lite saktare. Men de glömmer snart bort det. Hastighetsövervakningen har i princip sett likadan ut, åtminstone de senaste 20 åren. Få tar hänsyn till att tiderna har förändrats, men det finns undantag. I Nyköping har polisen inte mycket till övers för traditionell övervakning. Den passar inte på moderna vägar och den passar inte i modern trafik heller. På vilket sätt menar du då? Jag samlar ihop alla resurser på ett ställe och så jobbar bara där. Då får man ett kvantitetsmått på vad man gör, men kvaliteten är tveksam, för då är det fritt fram överallt annars. Är det så att idag räknar man bara kvantitet? Man har väldigt svårt att mäta kvalitet i alla fall. Kvantitet är ju bara att lära sig räkna, så klarar man av det, och det kan vi ju. Här delar poliserna upp sig och jobbar i målade polisbilar. På så vis blir de synliga över ett större område. Det ger inte lika många böter som vid vanliga kontroller, men man hoppas på andra effekter. Böter ska officiellt sett inte vara något mått på effektivitet, men Nyköpingspolisen får höra gliringar från andra distrikt. Nu är vi duktigare än Nyköping tack vare att vi rapporterar flera, och det är ju kvantitet. Kvaliteten är mycket svårare att mäta, och vi tycker i alla fall att vi hänger med kvalitetsmässigt i vår trafikövervakning. Ja, nog verkar det som om Nyköpingspolisen har en hel del gemensamma tankar med beteendevetaren Thomas Danielsson. Det är bara att hoppas att fler polisdistrikt vågar anpassa sig till nuet.